Niente, la risposta sì, è andata male. Nå er det sikkert spil igjen, så får vi vänta på att det ska bli omstart helt enkelt. När jag ligger här i kön då väljer jag oftast att pausa. Enklast. Nytillkomna tittare, nu kör årets första stream. Öppen lobby, 25% straights, envarets kval. Om ni vill vara med, skriv utropstecken Öppen lobby för information om hur ni hittar hit. Vi kör just nu i Japan och det har precis blivit säkerhetsbil och jag har fjärde plats just nu för jag stannade lite kvar ute medan de andra gick in och gjorde sitt stopp. Om det är rätt beslut, det kommer väl få avgöra lite längre fram här skulle jag säga. Vill ni vara med på ett invite only event här längre fram och är intresserad av det, så gå med i min Discord-server. Skriv utropstecken Discord för att hitta dit. Gå in dit, anmäl ditt intresse om du var med. Så återkommer jag när jag dragit ihop ett gäng. Vi kör på PlayStation 4 här för de som undrar. Precis, och ja, gillar ni strömmen här och min kanal och vad ni ser så får ni jättegärna supporta genom att trycka följ, och vill ni ha en notifiering när jag går live så klickar ni i att slå på notifieringar helt enkelt. Det var det. Jag kör just nu McLaren och jag är inte på något sätt affiliated med McLaren här, men den här tröjan fick jag av en bekant som jag valt att använda. Och jag gillar McLaren också, även om jag är ett Kimi-fan i grunden. Han har varit ända sedan jag började titta på Formel 1. Så gillar jag också McLaren nu, med framförallt Lando Norris, och det var kul med Sainz också. Nu blir det spännande med Ricardo tillsammans med honom nästa år. Och McLaren har ju verkligen kämpat sig tillbaka. Jag tycker det är kul ändå att från att vara så nere för räkning där. Nu börjar, ja, de tog tredje platsen i konstruktörsmästerskapet här sist, vilket är ju imponerande. Så det är lite roligt, så jag ger dem ett extra stöd, även om mitt hjärta brinner för Kimi, men han kommer ju sluta när som helst, så att man får ju helt enkelt inse det och gå vidare. Jag har streamat och spelat ett tag, men
mest bara för skojs skull så att säga. Nu ska jag försöka köra lite mer regelbundet. Sikta på att köra i alla fall åtminstone varje söndag kväll. Men det blir ju som ni märker streamar däremellan också. Och då kör jag öppen lobby framförallt. Så att ni som vill även utmana mig får jättegärna gå med i den lobbyn och göra det. Jag är som sagt var inte ett proffs på något sätt, men jag lär mig allt eftersom. Så det kan ju vara kul att följa det. Ni som har följt mig ända från start här, ni har ju verkligen sett. Det har legat många timmar bakom mig bara komma hit. Så att jag är väl ingen talang ska jag väl inte säga. Men man lär sig allt eftersom. Det finns väl egentligen inga genvägar än att bara nöta på. Och nu tror jag faktiskt att det är alldeles strax dags för omstart. Så då, lamporna släckta på säkerhetsbilen. Den drar iväg. Ledaren bestämmer farten. Vilket är en hasbil här just nu. Så fort det drar igång här nu ska jag. Nu har vi inte världens bästa omstart. Tappar vi några placeringar kan man säga. Direkt. Men mycket kan hända. Så kul. Påkör där då. Ni var snabbt ner på 700 platser. Ja, det börjar bita ihop. Mycket hända.
inte så säker på att jag vill boxa här varvet. Jag tror jag ska stanna ute fast. Svänger jag gröna tider så. Det är väl ingen anledning att gå in. Nu går vi in lite på. Drop your speed, our delta is too low and we risk a penalty. Slow your pace immediately. Understood, copy that. Jag har en säkerhetsbil av det, tror Så, nu är vi till kappkön. Då kan vi pausa. Ja, säkerhetsbil igen då.
jag då på för plats i kön den här gången? Jag vill låta datorn styra att den har lite snabbare reaktionsförmåga, ja, för en del som kör i säkerhetsbilskö. Kanske lite, vad ska man säga, onaturligt kanske. Jag vet inte vad det är som orsakar någonting för en bakomvarande heller faktiskt. Så därför gör jag så. Men alla får göra som de vill. Och om vi ska racea nu. Svårt att säga, jag ser inte säkerhetsbil om den är på väg, om den har gått in eller. Eller om den har släckt lamporna, menar jag. Men det kan vara så att det är racing dags nu faktiskt. Skit också. Sorry, Nolan.
Det behöver inte bli så där, tycker jag. Tråkigt, men så kan det vara ibland.